Vad minns du av din mor? Ja, alltså, vi var jävligt bra kompisar. Det var en fruktansvärt nära relation. Hur gammal var du när din mamma dog? 14. Kan man psykologisera någonting om att det som har hänt dig hände därför att din mor dog när du var så pass ung? Ah, jag vill inte se det så, vet du. För varje människa har ansvar för sitt eget liv. Va? Att hitta massa saker att skylla på, ja, det kan du ju hitta vad som helst, va? Att det var dens fel och dens fel och dens fel och samhällets fel och så där. Det håller inte i min värld i alla fall, va? Varje människa har ju ansvar för sitt liv, va? Inger Forsgren hjälper andra att ta vara på sina liv. Nu när hon är ordförande i HIV-positivas riksförbund HIV Sverige. När fick du HIV? Någon gång 86. Vad är för framtidsperspektiv på det? Ja, det är så. Det är faktiskt... De räknar att man ska leva lika länge som man skulle ha gjort annars. Men det finns ju fruktansvärda biverkningar på våra mediciner. Nu har jag haft tur. Men många av mina systrar och bröder, de har alltså jättebiverkningar. Det är hjärt- och kärlsjukdomar. Det är fettomfördelning. Det är diabetes. Ja, många har jättebiverkningar. Alltså. Men jag har haft tur. Och jag försöker röra på mig mycket. Och jag tror ju att immunförsvaret stärks av att man rör på sig. Är du rädd? Nej. Jag har varit så sjuk. Jag har haft 3% kvar av min försvar. Jag har varit död 2 gånger, så jag är inte tugg rädd. Jag hoppas på att jag får vara med jättelänge. Jag har inte tid. Jag har varken tid eller lust att dö. ...1997 flyttade Morgan Isebark tillbaka till Rågsved efter 10 år i Småland. Men hela hans tillvaro var i kaos och ångesten den svåraste han någonsin känt. Jag fick en schizofreni. Alltså. Jag har diagnosen paranoid schizofreni. Fortfarande? Ja, fortfarande. Så jag går på medicin. Alltså. Hur mår du nu då? Jag mår ju prima. Alltså. Jag kan inte må bättre. Ja, det är, jag möter livet liksom, jag facear verkligheten alltså, och jag tycker liksom att framtiden är oviss och det som har hänt i historien. Jag lever nu, va? Jag lever i nuet. Nu har också Morgan Isebark lämnat Rågsved. Nu bor han i Tensta och är sjukpensionär sedan ett par år. Men han arbetar varje dag ett par timmar ideellt för äldreomsorgen i Tensta och hjälper de som inte kan eller orkar själva. Christer var 28 när han dog. Benny 37. Och Dag 41 år gammal. Men du har klarat dig. Hur kommer det sig? Jag har tänkt på den här frågan en del. För jag har fått den. Och då nästan så jag skulle vilja säga så här. Vad är att klara sig? Vad lägger man i begreppet klara sig? Du har överlevt. Jag har överlevt.
Och ibland vill jag säga så här, jag har inte klarat mig. Jag har klarat mig men inte klarat mig. Jag har också skador av det här. Levde din mor när de tre sönerna dog? Mamma levde. Och hon orkade, alltså den kamp som hon hade fört för sina söner och för att hjälpa till att få bukt med missbruket gjorde att hon blev sargad, slut och trött. Så hon tog sitt liv i februari 1991. Och jag och min syster hittade henne i hennes lägenhet. Gösta Varudell håller vakt över sitt Rågsved, som ser nästan likadant ut som när han var ung, men ändå så annorlunda. När du ser tillbaka på ditt liv, vad tänker du då? Bitter kan jag ju för fan inte vara, för jag har ju i alla fall... Jag sitter ju här i alla fall, va? Så, men det kunde ha varit bättre, va? Så man slarvar väl bort 20 bast i alla fall, va? Eller 15 i alla fall. Men nu har du ganska bra, vad jag förstår här. Jo då, för fan. Jag har vunnit högsta vinsten på lotto, men jag har inte fått pengarna än. Mm.